Vad heter den? I'm your first husband but you treat me like number two. Men sen tyckte de att vi ska inte ha massa utrikes skit här. Så nu blev det nummer två istället. Och den beskriver hackordningen hemma. Hackordningen är fru, två hundar som väger tillsammans 6 kilo max. Och så jag. Vänta, ska vi ta lite vatten? Då får man sjunga någonting som man känner till. Dåligt sällskap. Och vår nummer två. Ja, varför är det så? Nu kommer en låt som heter Klia mig. Och det är absolut tillåtet. Absolut tillåtet. Yeah.